Mate, bah. Jag är allra sist nu och jag är bara trött alltså på det här skitet. What the fuck är en intuition? Det är rätt vad jag gör. Luke, han bytte från framvinge. Näst sist. You too. How much are you doing? Come into the pits at the end of this lap. Right, drop your speed. Our delta's too low, and we're gonna. DRS has been disabled by the steward. Disabled. Let's go. Yeah. Let's go. Någon kommer att bromsa för sent. Jag kollar. Japp, japp. Vad då, illegal overtake? Det kommer från botten, men jag tänker inte på det. Jag kan få åt det. Jag har ingen plats. Skojar du? Det var min fucking win. Alltså skojar du med mig? Ganska hårt. Oh, han förstörde vingen. Oh, race over. Vingen är borta. Och han ledningen kommer få... Jag ser det. Risky spinget. Han ledningen kommer antagligen få... bestraffning. Yes. Yes, dags att köra upp mig lite grann, för jag fick en skitstart. Yes! Let's go! Nice. Lite damage, fuck sig. Det är lugnt, det var inte en fara med grön framgång för mig. Backing up. Oh, jag fucking tappar den. There's a new strategy available on the MFT. Oh. GG. Han dubbar helt sitt batteri på mig där. Oh my fucking god. Jag lurar i här vapen. Japp, där är det bättre för. Japp, jag tänkte det. Jag tänkte det alltså. Ja. Men jag tar ingen DRS. Vi kan DRS ens. Så där ja, det är exakt det som man ville. GG. Yes. Bra jobbat. Tack ja. Ska bara repetera. Mm. Oh, ledaren kanske det. Nice. Tack för informationen. Jag kände bocken var lite löst där. Jävla nära varenda varv, oh, ja. Ska inte bara ni boxa?
Jävlar vad han laggar. Måste klipp. Han har fortfarande varva box. Han måste ta en box. Vilket lagg. Han måste ta en box och tänka på. Har vi oss tappat dem? Oj, sista. Ja. Får man säga att vi försöker gå på insidan? Jag bara vad behöver för att stanna före. Kom igen. Vänta. Vi ser det. Så ja. Jag tappar, det är sista chansen, fuck sake. Så han har... Han... Ja, det snurrar han.
okay? Yeah, that was a big one. Confirm you're okay, please. Fucking sandwich, that's a miracle. You have to see it. Oj, jag snurrade. Ah. Fucking dive bomb. Oh my. Som varfen, jag passerar ner geo. Och Barney kraschar ut sista varvet. Jag skulle aldrig gärna missa. Jag fick ett. What the fuck? Fantastiskt. Ups, missade en boss. Vad blinkar fan? Fullt medveten, jag har aldrig varit så här långt bakom mig. What the fuck är det där för jävla? Och blir safe-kare då? Nej, det blir inte. Jag vågar inte gå själv. Tiden du åker jag är nära nog att attackera. Oj! The fuck? Det gick knappt på gal. Oj, snu. Shit, jag behöver ett varför utan vart. Han är inte snabb på honom. Respektera mig. Skit i då. Han brukar alltid ha mitt anfors. Okej, lät hon ha en skruv. Snart 40% på bakdäck. Oj, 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 men vi inte var på kurben där! Aj, aj, aj. Matt, jag missade sig. Grönt, så jag har tillräckligt distans mot honom. Jävlar vad han laggar! Japp, jag såg det. What the fuck? Så är jag. Jag är utan på banan. Mhm. Jag kan välja sida nu alltså. Jag
to the air. So fucking dare ya! Fuck yeah! Let's go! Närmare. Jag vill ha en... Så ja. Pinefär jelly time. Pinefär jelly time. Matt kommer gilla den. Utlösning av högsta grad utan ens försöker. Pinefär jelly time. Pinefär jelly... Okej. Woo!